Jag vill berusa mig. Det vill även du. Och vi har ett val idag. Men det gäller inte alla. För vissa saker är förbjudna. Vissa saker är farliga. Vissa saker kan döda dig. Men de är ändå okej. Det är lagligt att bryta bena på fotbollsplan. Det är lagligt att skaffa hiv under sex utan plan. Det är lagligt att hoppa fallskärm ur ett plan. Men låter det bra, fan? Nej, så här kan vi inte ha det, säg. Jag vill ju också berusa mig med något som är mindre farligt än godis. Legalisera cannabis. Du blir ju inte tjock. Och dina tänder ramlar inte bort. Och får vi sen plantera det, håller plånboken sig fet. La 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 la. Na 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 na. Ma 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 ja. Legalisera cannabis.